Sändningen sponsras av AXA, Svenska Spel och Z Atletica. Ja, bakom oss är det matlagning som gäller och vi har inte en aning om vad som kommer hända, men vi vet att Claes Persson kommer hålla lite i det, var lite dietist här. Vi hänger med här så ska vi se lite vad som händer där. Vi hör nu att centrar och vänsterforward ska göra muffins. Smottig säger Claes, jag för mig det heter smoothie, men ja, det finns ju olika dialekter på allting, men det ska bli spännande att se vad smottig är. Claes berättar att det kommer någon från AXA här sen som håller i det här, som ska stämma av och kolla hur grabbarna har skött sig här. Ja, vi tar ett snack lite med Claes här och ser vad är det de verkligen ska göra här. Claes, ursäkta mig, kan vi få en liten intervju? Det, vi hörde någonting om smottig och muffins. Det låter ju spännande det här. Ja, det är fantastiskt spännande. Jag är minst lika spännande som du eftersom jag är inte sådär van i den här dietistrollen. Men man lär sig så länge man lever, eller vad säger man? Ja, man gör ju det. Man gör ju absolut det. Och hur tror du det kommer gå för grabbarna här då? Jag tror i alla fall att vi kan vara så hoppfulla så att vi kan hoppas på ett varierande resultat i alla fall. Men det ska komma någon från AXA sen. Det är väl egentligen deras... sak detta, va, eller? Känns ju inte riktigt trovärdigt att det är jag som är dietist i gänget i alla fall. Så att hoppas att de dyker upp. Jag tror de kommer vid 3:30. Ja, här tisslas och tasslas ordentligt här om de här recepten här. Och vi tänkte haffa en riktig rookie, Kim Nilsson. Ska vi se om vi får ta ett litet snack med han här. Ursäkta mig, Kim Nilsson. Tjena. Hur känns det? Jo, det här blir spännande, verkligen. Många ser ju dig som en riktig rookie här. Är du rookie på det ni ska göra nu med, eller? Ja, det tror jag. Jag har aldrig gjort någon vitaminbombsallad innan, så det ska bli spännande. Så det är det som gäller? Ja, det är det som står på schemat. Och vad är det för ingredienser i det då? Ja, vi har avokado här, lite mango, äpplen, tomater, rivna morötter och diverse saker. Så att, det får vi hoppas vi får smaka på här sen då. Du, känns det som du är en rookie i laget, eller? Eller vad kallar de dig? Ja, det är första gången jag ska spela ett VM, så lite rookie är man väl. Men jag har varit med i 2 år här nu, så att, ja, man har fått lite kött på benen i alla fall. Men du har ju trots allt en och annan god medalj. För mig är en riktig rookie det är ju att inte ha någonting alls. Nej, i prisskåpet. Nej, precis. Ja, vi har ju ett SM-guld och ett EC-guld. Så man har varit och känt på det här, men aldrig ett VM, som sagt. Och, det... och så blev du årets rookie med, va? För något år sedan. Ja, just det. Det har ju redan varit då. Ja. Då är det klart, ja. Så att, ja, precis. Det var första året där när jag spelade i Färjestadens IBK. Så. Som rookie så brukar man ju få bära vatten och tvätta västarna. Och, är det någonting sånt där du har fått stå ut med här? Nej, faktiskt inte. Jag har klarat mig undan från det, så det är skönt. Man brukar ju få lite inträdesprov i landslaget också. Hur var det när du trädde in där då? Det var i Västerås, var det finkampen. Jag fick dansa lite på scenen. Så att, det har man klarat av det också, så det är skönt. Ja. Lite lättnad. Du, ja, ni ska, vilka är det i ditt lag här nu då? Ja, precis. Nu har alla försvunnit här, säger jag. Men det är framförallt högerforwards och backar. Okej. Okay, så vi ska se om vi kan hitta någonting där. Du har ingenting med femmer att göra då? Nej, ingenting. Nej. Det var, du saknar ju ett VM-guld. Mm. Hur känns det nu då inför VM som stundar? Det är ju självklart väldigt spänt nu innan. Och det är mycket skriverier och sådär. Ja, vi har betat av några läger och det här är sista inför VM. Så det ska bli otroligt kul att komma dit till Finland och spela. Det känns som det inte riktigt har lossnat ordentligt för dig i den här säsongen. Ska det verkligen lossna nu i VM då kanske? Ja, det tycker jag. De har lossnat nu de senaste 2 matcherna med 4 mål mot Sirius och 5 mål mot Umeå City. Så att, det går åt rätt håll i alla fall. Så då kan man säga att det har lossnat, men det har varit lite snack om det i alla fall. Ja, det har det varit. Jag har väl inte producerat som jag gjorde förra säsongen i starten. Där blev 15 poäng på ganska några matcher där i början. Men det börjar ta sig och det känns bra. Det är VM som gäller i år då? Självklart, först och främst. Du, vad tror du om de första matcherna då? Är det någonting du gillar att spela mot lite, kanske lite sämre lag? Mm, självklart är de ju sämre på pappret, men vi ska ju gå in med en inställning och vinna alla matcher och ta oss till final. Och, ja, en final mot Finland kanske skulle sitta riktigt bra.
Men nu har du finalen här med din underbara sallad här. Så jag tycker du ligger lite efter i det här forwards-teamet. Ja, precis. Jag får kolla hur långt de har kommit här nu. Ska jobba på bra. Lycka till med salladen och lycka till i VM, Kim. Tack så mycket. Vi lägger ut, vi lägger ut. Småti. Det är mina ingredienser, eller? Ja. Det här är återhämtningsmål, skulle jag vilja säga. Det är mjölk. Den är lite rinnig sådär, men då kan man göra med yoghurt, kanske lätt yoghurt eller någonting. Då brukar vi jobba ekologiskt också. Hallon, färska. De var lite kalla då, eftersom det är ju kallt ute, så att färska hallon blir frysta på vintern. Vi jobbar banan. Kisella. Fint. Målvakterna, samma recept, lite... Kan vi få förklara, eller? Ska inte hugga ner oss? Säga, här kan man välja våran, eller... Det är honung i också, självklart. Blomsterhonung. Man kan välja... Ja, i alla fall, vi har lite mer frukt i vår. Nej, vänta nu. Målvakterna. Och då, trycker ner. Målvakterna, de gör bra jobb. Målvakter är kända för att äta mycket. De brukar ju ha tjockast i målet. Så att, jag kan rekommendera er, kanske. Tack. Nu är det då målvakterna som ska snacka här, och vi sträcker fram micken till målvakterna. Målvakterna. Det är ganska tydligt, tycker jag här. Vi har jobbat mycket med frukt. Vi har jobbat med samma innehåll faktiskt. Helt ut efter samma recept, men vi har kryddat vår smoothie lite grann med svårt uttal, smoothie. Med lite mer frukt faktiskt. Man ser ju tydligt på kulören här att det här är en grådassig ja. Vad hade ni? Kesella och mjölk. I alla fall, en smoothie på... Och här har vi då en färggrann, fin karaff med mycket fruktkött i. Dessutom extra mycket honung. Så att, vilken skulle vi rekommendera, Victor? Vi är nöjda, jättenöjda. Vi bara luktar på dem, det är mer frukt i den här. Fruktig, ska jag säga. Ja, nu ska nog grabbarna snart få smaka på det här. Nu är det muffins. Och... Vi har även olivolja i den. Sen är det på toppingen så har vi salami och fetaost och vad har vi mer? Timjan. Vi skar upp 7 kilo salami och 2 kilo fetaost, så man kan ta extra. Ja, precis. Så. Då har vi. Det var alldeles. Tack för oss. Det var en mycket kort genomgång där. En sallad här. Vi har rostat lite kärnor, vi har mango, tomat, och vad är det mer, äpple, avokado, morötter, väldigt vitaminrikt. Sen så har vi även en dressing som bestod av olivolja, citron och lite kryddor som man kan spetsa till lite grann med. Har ni sallad igen? Det är gröna är sallad, det är lugnt, Matte. Babyspinat. Så att, det kommer nog att smaka riktigt bra. Vem har jobbat hårdast med den här salladen? Det är inte Magnus Svensson och det är inte Henrik Stenberg i alla fall. Sen tycker jag det var ganska jämnt fördelat på resten. Det var lite pika där, ja. Men salladen ser fantastiskt härlig ut. De får en fantastisk härlig eftermiddag här med smoothie, muffins och sallad. Ja, vi står med Mattias Helgesson, Helsingborg och landslaget här. Är du nöjd med ditt alls där? Du får berätta lite vad du har gjort. Ja, grabbarna var nöjda här. Jag fick bra beröm för den. Det är en muffins som är gjord på yoghurt och olivolja och vetemjöl. Och på toppen så har vi fetaost, salami och lite soltorkade tomater. Det låter ju som en liten förfest. Ja, det låter lite som en pizza muffins, tycker jag. På toppen har vi också även lite timjan. Det är därför du känner den här doften, va? Ja, det luktar det klart godast. Ja. Klart sallad och vad säger du? Hur uttalar du det här? Ja, för mig är det en smoothie. Ja, det låter ju bra. Det verkar vara olika meningar om hur man uttalar det. Har du testat alla grejer? Ja, det har jag faktiskt gjort. Och ja, jag får väl nästan berömma min egen som den godaste faktiskt. Ja. Vårt lag, ska jag väl säga. Vi kallar det nästan lite ett konstverk, va? Ja, lite Mona Lisa över den. Ja. Du, nu ska jag faktiskt... Får vi smaka? Ja, självklart. Kan du hålla micken lite? Ja, visst. Jag håller den. Ska du göra en liten bedömning? Ska vi inte göra det? Se vad du tycker.
väldigt porös och fin, ja, i konsistensen. Precis här. Rätt tid också uttaget. Det är ett bra betyg. Man skulle vilja ha en smoothie. Väldigt gott. Ja. Jag ger en 10 plus. 10 plus. Då hade grabbarna fel alltså. Sallad åt jag en sån tallrik till lunch. Och vi sköljer ner med en liten smottig. Smottig. Klas kallar det innan.